På tredje plats. Och nu har vi haft både Folkets röst och en jury. Så det är som har gjort ett resultat. På tredje plats. Vi börjar på tredje plats. Där har vi en kille med en blå bil och en blå tröja. Grattis! Du vinner ett falukorv på 500 kronor, en picknickryggsäck från Michelin, första förbandskunde och en körlektion på TM Trafikskola. Grattis! Då har vi två tjejer kvar här. Då ska vi inte börja med tvåan. Då tar vi ettan. Såklart. Och vinnare är tjejen med ljust hår. Långt hår. Gråa jeans. Och rosa tröja. Och du vinner en full tank. Ett keramiskt lackskydd till din bil. Ett teoripaket för TM Trafikskola. En laddare, batteriladdare från CTEC. En goodiebag från ungdomsmottagningen. Grattis! Och andra pris har gått till den ljusa tjejen i gråa jeans och vit tröja och vit Audi. Du vinner ett falukort med 500 kronor. Fem gör det själv tvättar. En ryggsäck. Picknickryggsäck från Michelin. Riskänta från TM Trafikskola och en brandsläckare från Dalarnas försäkringsbolag. Grattis allihopa och tusen tack för alla utställare som har varit här idag. CTEC, ungdomsmottagningen. Nu ska vi se.